Den kvalfyllda hösten är inte över för Roger Gustafsson i IFK Göteborg. Men laget får en ny chans att kvala sig kvar i Allsvenskan efter den här mardrömstarten mot Kalmar. Daniel Mobeck och 1-0. Blåvitt hade avgörandet i egna händer, men det forna storlaget var svårt att föra matcher den här säsongen. Så också mot Kalmar. Laget skapade faktiskt bara en möjlighet i den första halvleken. En nick av Magnus Erlingmark. Vi får liksom inte deppa för mycket nu, utan vi får ta nya tag, även om det är en väldigt besvikelse så här direkt efter matchen, så är det enormt. Spelare utan självförtroende, visserligen blev det något bättre i den andra halvleken. Jonas Henriksson skott. Men var fanns glöden? Det verkade uppgivet till och med på lagledarbänken. Det handlar inte enbart om stolpe och ribba ut. Ja, vi hade ju liksom chansen i egna händer då liksom och klarade inte av det. Fick vi hjälp på Sönsvall och det får man ju faktiskt tacka för nu. Var fanns linjen i spelet? Närmast panikartat. Det handlar om ängslighet. Men det är tufft. Vi får ju tacka någon stjärna för att vi fortfarande har chansen. I slutet av matchen Daniel Mobeck till Lasse Johansson misstänkt offside. Kalmar vinner med 2-0. Nej, det är klart att det är bittert, men... Det känns ändå som vi har fått en extra chans här. Ja, nu väntar kvalspel mot Västra Frölunda. Och ska Blåvitt lyckas i kvalet, då måste spelet bli betydligt mycket bättre än det de visade upp mot Kalmar. Vi får ju sätta oss ner nu och gå igenom vad det är som låser sig för oss. Så här, för att det här kanske inte räcker, nej, som du säger. Finns det någon förklaring till varför det blir panikartat och ängsligt, väldigt ängsligt i spelet? Nej, jag vet inte vad jag ska säga eller vad det beror på. Det är klart att det blir en panik när vi släpper ett mål tidigt och vi känner att vi ska vinna den här matchen och vi har tänkt att vi ska gå ut och göra en bra match nu för våra supportrar och för oss själva nu och en bra avslutning. Det slutar alltså med frustrerade supportrar som nu gett upp hoppet. Det är ju stressigt i vår situation, det vet vi va. Vi får ju bara vara glada för att vi har en chans till va. Just nu måste vi tänka så, vi kan ju inte tänka liksom på att vi spelar dåligt eller inte klarar det, utan vi har en chans. Vi tar Göteborg först då. Vad i dagens spel som Göteborg presterade talar för att de ska kunna ge Frölunda en match? Ja, idag talar ingenting för det. Man brukar säga att allsvenska lag har en fördel av sitt snabbare passningstempo, sitt snabbare tempo. Men Göteborg har ju inget passningsspel överhuvudtaget egentligen, så det har man ingen nytta av. Det här är en ren 50-50 match. Det är derby mot Frölunda och det kan gå precis hur som helst. Så Göteborg har ingen större fördel av sitt allsvenska spel. Gudarna avgör. Ja, gudarna avgör, eller förhoppningsvis någon spelare. Men... Okej. Varför då Norrköping ur allsvenskan? Ja, man kan väl konstatera att Norrköping innan den här säsongen inte riktigt hade koll på vilken typ av tränare man hade anställt. Man hade inte riktigt koll på kvaliteten på spelartruppen, vilket man borde haft. Norrköping har legat på randen i flera år här och ramlat om. Hade Norrköping haft höstens konstellation från början, hade Norrköping inte åkt ut. Vad måste man göra nu då? Ja, Norrköping får fortsätta på att förstärka sin organisation kring laget och man måste kämpa med näbbar och klor för att få behålla det här spelarmaterialet. För man måste gå tillbaka, första året visade sig, om man ska ha riktigt stor chans att komma tillbaka. Gör de det då? Jag tror Norrköping gör det. Den traditionen finns. För svenska mästarna, fjolårets svenska mästare Hammarby, så väntade Landskrona i den sista matchen och det gällde att säkra kontraktet. Första jublet på Landskrona idrottsplats utbröt när på storbildsskärmen Kalmars mål på IFK Göteborg visades. Båda klackarna njöt i solskenet. Hammarby var det klart bättre laget. Här är en målchans för Antipoja. Hammarbys tredje hörna och nu gör en skånepåg från Malmö så här. Mikael Andersson 0-1, hans andra mål i år. Och direkt efteråt vinner Peter Markstedt en luftduell. Och ger Fredrik Vinsnes det här läget. 0-2, Fredriks andra mål i Allsvenskan. Kennedy Bakircioglu var nära att göra 3-0 till Hammarby och det hade inte varit orättvist. Hammarby överlägset, hungrigt och i vinnarstil. Vi leder 2-0 och jag tycker att vi kontrollerar matchen ganska betänkligt. Landskrona, är du överraskad över det sätt de spelar fotboll på? Eller spelar de fotboll överhuvudtaget? Nej, de får inte riktigt igång det här spelet då, tycker jag. Vi slår dem ganska bra och pressar dem högt så de får slå mycket långa bollar. Annars vill de gärna spela genom mittfält, men det har de inte lyckats med. Andra halvlek och på plan i en minut. Hammarbys Andreas Hermansson och så kommer då en sån här Hermansson-boll då.
Och visst gör Andreas mål. 0-3 Andreas sjätte mål i årets allsvenska. Det var 57:e minuten där. I den 66:e gjorde så Daniel Nannskog en reducering 1-3. Och Landskrona gick ner på trebackslinje och innebacken Magnus Thorvarsson flyttade på topp. Hans huvudspel är bra. 2-3 85:e minuten blev sen inga fler mål. Hammarby vann med 3-2. Det är viktigt, det är otroligt viktigt för oss att vara kvar i allsvenskan. Och jag menar, det, vi är inte mer än människor heller. Vi blir naturligtvis nervösa också när det börjar närma sig. Hade de inte fått in kanske 3-1, 3-2 så naturligtvis hade vi säkert kanske gjort 4-0 istället. Då. Men nu blir det så att vi är säkra mer än våga framåt. Så blir det. Det grejas alltså med nöd och näppe för Hammarby. Vad ska de ägna sig åt under vintern förutom att åka pulka och kul? Jag tror att Hammarbys ledning ska se till att förstärka laget framförallt på mitten och där bak. Så man får ett homogenare, ett stabilare lag. Det har varit väldigt mycket det gamla Hammarby igen. Mm. Djurgården alltså svenska mästare idag. Men Malmö fick också ta emot en hel del hyllningar och ovationer i dagens match, efter dagens match mot Halmstad. Hyllningarna är nästan mästarhyllningar. Ja, det känns lite konstigt. När vi tog guld där med HBK så är det ju inte den, var det fantastiska hyllningar, men det här är ju nästan värre. Eller bättre, när trots att vi då bara blir tvåa. Så att jag vågar knappt tänka på om vi skulle vinna, men det gör vi gärna. Ja, en lovande och stark Malmö-säsong, men mycket att önska i avslutningsmatchen mot formstarka Halmstad. Före djurgårdaren Charbel Thomas ställde med sin snabbhet och sina initiativ till med stora problem för Malmöförsvaret, som var ordentligt tillbaka pressat. Och rapporten om 1-0 till djurgården var ingen uppmuntran precis i det stressade läget. Skyttekungen Peter Idje hade en av de lätträknade Malmö-chanserna. Det var Halmstad som förde. Toma igen här. Mattias Aspers fotparad höll nollan till paus för ett Malmö som hade svårt att hitta konstruktivitet och vägvinnande spel idag. Och Halmstads segermål kom efter en timme. Före detta MFF-aren Mattias Tylander till före djurgårdaren då Toma. HBK satte punkt med seger, den 11:e matchen i rad utan förlust. Förlust för Malmö, men allsvensk silver och spel i Europa. Det är det som jag gläds mest åt idag, att vi får börja det här att spela ute. För där lär du mycket och där kan du utveckla laget vidare. Vi behöver kanske förstärka på några positioner om vi ska ta ett par steg till. Det är nog ganska tydligt. Så sen får vi fortsätta jobba, bli bättre på ett antal punkter. Släpp in lite mindre mål totalt sett. Bli ännu bättre för ett passningsspel. Så att det finns en hel del som vi jobbar med. Fin säsong utav Malmö också naturligtvis. Vi ska ta och titta på några mål till i den här sändningen som har gjorts under dagen innan vi slutar. Helsingborg mot AIK på Råsunda och Gustav Andersson. Hopslaget skapade en bollbana som ställde Daniel Andersson i AIK-målet. AIK kom igen i den andra halvleken och Christer Nordin, vem annars, ordnade slutresultatet. 1-1. Örebros Mikael Danielsson och Thomas Andersson, 1-0 mot Örgryte. Johan Wallinder fick inte bli svensk mästare med Djurgården. Han har lyckats bättre i Örebro. Wallinder gjorde 2-0. Herish Kui kommer att bli spännande att följa nästa år. Lita på det. Kui ökade till 3-0 mot Örgryte. Göteborgarna friserade till siffrorna. Och Magnus Kjellander stod för 3-1. Efter visst bök i straffområdet. Göteborgarna gjorde ytterligare ett mål i 88:e minuten. 3-2 genom Joakim Karlsson. Så såg det ut. 3-2 till Örebro slutar alltså den matchen. Ja, Thomas. Nu vill vi höra dig dra den tabell som är sluttabellen i år. Ja, det ska vi göra. Den toppas ju givetvis då av Djurgården. Ja, ja. Vi ska kanske ta resultaten då. Ja, här har ni då lördagens och sista omgångsresultat. Ni ser själva hur det såg ut och vi
slänger in tabellen också för att hinna med den. Det är fortfarande Djurgården i topp då på 52 poäng före Malmö och Örgryte. Alla tre lagen kan vara nöjda med sin säsong. Sen kommer väl två lag på fjärde och femte plats, Helsingborg och AIK, som är lite mer missnöjda med vad de har gjort. Sexa Halmstad som har stått för den största förvandlingen från ett oavgjort lag till ett segrande lag. Örebro fantastiskt bra gjort med sina förutsättningar inför året. Likaså GIF Sundsvall som har gjort sin bästa allsvenska säsong någonsin. Hammarby med tanke på förra året en besvikelse, men med tanke på spelartruppen så är det en mer realistisk position. Landskrona Boys, Elfsborg stabilt ändå. Landskrona Boys har överraskat trots allt. Och Göteborg är den största besvikelsen. Ska vara glada för att de får kvala. Norrköping känns onödigt och Kalmar var väl där vi väntade. All right, då ska vi ge oss över guldmedaljörer igen. Vi får fler kommentarer. 36 års väntan är över. SM-guldet är klart. Ja, vi ställer nog in träningen imorgon. De får fira grabbarna tycker jag. För att Djurgården 3 år nu har vunnit 2 serier och blivit 2. Så det, liksom, det är för min del så har varit sånt jävla lyft att gå till Djurgården från AIK. Så det är så jävla glad och som ett SM-guld i år också. Så det är helt underbart. Bakom SM-guldet är mycket starkt mittfält med Andreas Johansson, Stefan Rehn och Kim Källström. Det är helt fantastiskt där. Det är få förunnat att vinna SM-guld och i år är vår tur då. Det är helt underbart. Djurgården avslutar hösten oerhört starkt. 9 segrar på de 10 senaste matcherna. Jag ska fundera en timme till. Det är hösten som avgör SM-guldet. Åkerby och Lukic skapelse har lyckats. Vad betyder Elmanders entré efter sommaren? Han gav oss lite mer tyngd. Han gjorde de viktiga målen. Han gör rätt idag bland annat. Och målen på Rövallen gjordes alltså av Elmander och Andreas Johansson. 2-0 mot Elfsborg. Och lita på att Djurgården kommer att fira. Här har vi sändningstider framöver och lita på att det kommer bli fotboll i varenda en av de här sändningarna. Grattis Djurgården. Vi avslutar med ett collage och säger hej hej, tack för den här extra sändningen.